Det är tom rum här inne, men jag sa för ner också. Ja, det kommer inte att säga. Det är så skönt. Det känns det på liksom att 16 dagar till. Så kommer det sådär var 16 eller 14 dagar liksom. Så där bara... Ja, det är då som är emot. Det är ju grillningen en tampen. Ja, där kommer det till va? Ja. Vi ska ett fisk. Ja, det är ju det. Ja, var det olika fisk? Inte mer helt att det är flera fröjdvåsar. Mm. 3 timmar 20 minuter för att det här igen. Och då kör jag hela tiden. Och det är det på skitsplott? Det behövs faktiskt. För nästa gång, nu har det blivit knappast här vart utsatt. Säger du någonting om IVF? Jag tänkte det. Kort, jättekort. Ja. Ja. Men du, var det här till oss i Vanna? Jag måste gå på det.
Men hur så är liksom jag så på att jag skulle vilja köra max stämmer så. Nej, okej, okay, nu är Eva här. Låt din låt berätta. Välkommen in. Jag heter Ronny Holmberg. Vissa av er känner mig jättebra, vissa känner mig dans. Vi har några gäster från Tunabyggen. Jag är för gammal. Min generation Tunabyggen har snart gått i pension. Men ni är mycket välkomna hit. IVL som företeelse kommer Anja att berätta lite mer om, men Boll Energi har en historik, ett samarbete med Svenska Miljöinstitutet när det gäller allt kommunal teknik. Det låter lite tråkigt, Lena säger att ni måste säga någonting annat. Det är alltså alla de här vatten, avlopp, avfall, energi, även stadsmiljöfrågor. Och de har ungefär samma områden, fast de jobbar mycket mer på nationell nivå. Och då har vi ett avtal sen ett antal år tillbaka, och då har vi en del i det som vi kallar för kunskapsseminarium, där vi ska ha ett nu då. Jag försöker att hitta intressanta och spännande seminarieteman som vi kan ha. Vi har haft två tidigare och det här är det tredje. Och Anna kommer att dra lite grann, vi ska försöka hålla till en timme och så lite öppen diskussion och så ska vi ha lite lunch efter. 60-talsinspirerad? Ja, 60-talsinspirerad lunch, får vi se vad det är. Det låter ju spännande bara där. I min roll så jobbar jag idag 80% på IVL, Svenska Miljöinstitutet, 20% i Borlänge. Och det här är min kollega Anja som nu kommer att berätta lite grann om det vi har sagt. Hur gör man i de här nya områdena? Varsågod. Tack. Det är gamla områden, kanske. Ja, Anja heter jag. Jag ska berätta lite mer om mig själv och IVL alldeles strax. Men jag är ju inbjuden här för att prata om Urban Living Labs och hur man kan involvera boende och andra intressenter i upprustningen av miljonprogrammet. Och jag kommer berätta mer om Urban Living Labs helt enkelt och ge lite exempel som vi har jobbat med. Men först lite om IVL. IVL är ett fristående, oberoende, icke-vinstdrivande miljöforskningsinstitut som bildades 1966. Vi gillar att berätta att vi bildades ett år före Naturvårdsverket, för det tycker vi är viktigt. Och IVL ägs idag till hälften av staten och till hälften av Svenskt Näringsliv genom en stiftelse. Det här är kontoret i Stockholm, så här sitter jag hela dagarna för det mesta. Men vi har också ett kontor i Göteborg, ett litet kontor i Malmö och ett kontor i Kina. Det var min kollega Gausi som var här förra kunskapsseminariet som ni kanske träffade. Och totalt är vi ungefär 240 personer. På en höft så är vi ungefär hälften i Stockholm, hälften i Göteborg och så är vi några personer i Malmö och Kina. Även i Ljungskile tror jag. Och jag har jobbat här sedan 2011, så snart 5 år, och jobbar i gruppen för politik och ekonomi. Så till skillnad från de flesta av mina kollegor så är jag samhällsvetare och inte naturvetare. Så att min bakgrund är statsvetenskap och miljövetenskap. Så jag jobbar med de mer samhällsvetenskapliga perspektiven av miljö. Och jobbar ganska brett med många olika projekt. Men jag har jobbat mycket just med hållbar stadsutveckling. Mycket med upprustningen av miljonprogrammen. Energieffektivisering av miljonprogrammen. Sen har jag även jobbat med klimatanpassning och allmänna klimatfrågor och sådär. Så det är om mig. Sen vill jag säga att ni får jättegärna störa under presentationen och ställa frågor eller om ni har några kommentarer eller tankar på det jag säger. Jättegärna göra.
Ja, så här tänker jag att jag ska, eller har jag tänkt att lägga upp dagens presentation. Jag tänkte börja med att prata lite mer om miljonprogrammet. Jag vet inte hur insatta ni är i historien bakom den, men jag ger en liten historisk tillbakablick och lite om utmaningarna som miljonprogrammet står inför idag. Sen tänkte jag prata mer om deltagandeprocesser generellt och sen specifikt om Urban Living Labs, som ju är det vi har jobbat med, eller jag har jobbat med de senaste 3 åren relativt mycket. Och sen så tänkte jag ge 3 exempel på Urban Living Labs som vi har genomfört i Alby i Botkyrka kommun utanför Stockholm. Så, miljonprogrammet och dess utmaningar. Så miljonprogrammet var ett program eller reformprogram som för bostadsbyggande i Sverige, och det antogs 1964 på Socialdemokraternas partikongress under namnet Samlat program för samhällets bostads- och markpolitik. Och målet med det här reformprogrammet var just att bygga 1 miljon bostäder under 10 år mellan 1965 och 1975. Och bakgrunden till det här, det var en bostadsbrist. Som exempel så stod ungefär 100 000 människor i Stockholms bostadskö 1964. Men man ville också avskaffa trångboddheten. Människor bodde väldigt trångt, och samtidigt öka bostadsstandarden för framtidens människor. Och den övergripande målsättningen för hela programmet var att hela befolkningen ska beredas sunda, rymliga, välplanerade och ändamålsenligt utrustade bostäder av god kvalitet till skälig kostnad. Och ledordet för hela miljonprogrammet var storskalighet. Man ville bygga många bostäder på en gång för att sänka kostnaden per enhet. Och här ser vi några exempel på bostadsområden som hur det såg ut när de byggdes på 60- och 70-talet. Och de här områdena präglas väldigt mycket av den tidens ideal, eller stadsbyggnadsideal. Den byggdes för framtidens familj, vilket var en kärnfamilj med 2 barn, där barnen skulle dela rum. Så man byggde väldigt många 3-or, för det var liksom den optimala lägenhetsstorleken. Man byggde också ganska stora centrumanläggningar där människorna som bodde i det här området kunde liksom ha, där man kunde hitta det som man behövde för sitt dagliga behov. Men arbetsplatserna skulle vara någon annanstans än i bostadsområdet. Det här kan jämföras med 50-talets ideal till exempel, och ABC-städer som Vällingby, där man skulle bo, handla och jobba på samma område. Men det här var ett annat ideal, där man skulle jobba någon annanstans och bara bo och handla det viktigaste på platsen där man bodde. Någonting annat som är väldigt typiskt för miljonprogrammet är trafiksepareringen, där man skulle separera biltrafiken från gångtrafiken. Så det byggdes väldigt mycket gångtunnlar, gångbroar, och gårdarna skulle vara bilfria. Man hade också väldigt stor tilltro till det här med bilismen. Och man kan se det på särskilt de miljonprogramsområdena som ligger i utkanten av storstäderna. Det är stora motorvägar som går rätt in i områdena och mycket parkeringsplatser. Man beräknade att varje familj skulle ha i snitt 2 bilar. Så man dimensionerade parkeringsplatserna och vägarna in efter den här biltilltron. Och den här biltilltron, den grusades ju i och med oljekrisen 1973. Det var också viktigt med spårtrafik, som man byggde även ut spårtrafiken i många av storstäderna för att liksom nå de här nya miljonprogramsområden. Det råder lite delade meningar om hur många bostäder som faktiskt byggdes under den här tiden, men enligt Statistiska centralbyrån så var ungefär 1 miljon lägenheter eller enheter. Något som är lite viktigt att komma ihåg är att ofta när man tänker på miljonprogrammet så tänker man ju de här ganska storskaliga liksom höghusen. Men miljonprogrammet var en ganska blandad bebyggelse. Ungefär 1/3 utgjordes av mer höghus, flerfamiljsbostäder. Men 1/3 var låghus och 1/3 var småhus och enfamiljshus. Och jag och Ronny åkte runt lite i Borlänge i morse. Och här i Borlänge så är det ju framförallt lite lägre hus och småhus som är en del av miljonprogrammet.
Och de här höghusområdena hittar man ju mer i storstäderna. Men en väldigt blandad bebyggelse helt enkelt. Även fast de flesta nog tänker på områden som Fittja och det där i Landala i Göteborg. Och lite om miljonprogrammets utmaningar idag. Den stora utmaningen är ju renoveringsbehovet. De här byggdes ju för ganska många år sedan nu. Och 2010 så beräknades ungefär 650 000 av de här bostäderna vara i behov av renovering. Man räknar på en investeringskostnad på ungefär 650 miljarder kronor. Och renoveringen är nödvändig både för att de här husen ska kunna fortsätta vara bostäder, men även från ett energieffektiviseringsperspektiv. För som jag sa, när de här byggdes så trodde man att man skulle ha oändlig tillgång till billig energi i all framtid ungefär, för att det var en väldigt tilltro till olja. Och så är ju inte fallet idag, så att de här husen är energimässigt ganska oeffektiva, och det är också någonting som man vill komma till bukt med. Sen är de inte, som jag nämnde, anpassade efter dagens befolkningsstruktur. Dagens typfamilj är nog inte en kärnfamilj med två barn där barnen ska dela rum längre. Så att de här treorna är helt plötsligt ganska små idag för dagens befolkning. Det är också därför man hör ofta om trångboddheten i miljonprogrammet. Det beror både på att det finns större familjer, men oftast på att det finns ganska få stora lägenheter idag. Eller i de här områdena. Sen ett ytterligare perspektiv som många förespråkar är det kulturhistoriska. Det här är ju ganska representativt för efterkrigstidens bostadsbyggande. Och det är många som förespråkar att man vill ha kvar känslan av miljonprogrammet och kvar arkitekturen, för att man ser den som väldigt, väldigt fin och viktig i dagens samhälle att visa på. Sen har ju många områden också en hel del sociala utmaningar. Ryktet för miljonprogrammet började ju ganska tidigt att gå ut för, så att säga. Och när man pratar om utmaningarna så pratar man ju dels om de miljömässiga utmaningarna, att man behöver energieffektivisera, men också de sociala utmaningarna. Och att energieffektivisera och bygga om snabbt, det kan man ju göra. Men de sociala utmaningarna tar ju längre tid. Och att det finns en problematik i att renovera för fort och för dyrt, och inte att de som bor där inte har möjligheten att bo kvar, är ju en ganska stor diskussion idag. Fråga bara, jag tänker, men det du pratar om, de sociala utmaningarna, och att de började ganska tidigt, alltså var det så att det liksom var, som säger, låg status redan från början i princip att bo i den här typen av område, eller hur har den utvecklingen sett ut? För det är ju någonting man har jobbat med Jag är inte jätteinsatt i det, men det jag vet i, jag har jobbat mycket i Alby som jag kommer berätta lite mer om. Och där så var det ju till en början så var det ju många som flyttade ut, att det var liksom någonting nytt och fräscht och att man ville bo där och nära till grönska och så vidare. Men man lyckades inte riktigt fylla upp de här stora husen och bostadsområdena, och då blev det ofta att socialtjänsten till exempel inhyste olika familjer, och långsamt så försämrades ryktet. Så har jag förstått det, att det är långsamt. Men ganska tidigt så började miljonprogrammet få ganska dåligt rykte. Det blev liksom aldrig riktigt den här det man hade hoppats på, tror jag. Men ni får gärna andra källor för det också. Det var lite om miljonprogrammet och bakgrunden. Just eftersom det är det jag ska prata mer om, förnyelsen av miljonprogrammet senare. Urban Living Labs är ju en typ av deltagande processer. Hur man kan involvera boende och andra intressenter i förnyelsen av miljonprogrammet är ju det jag vill fokusera på här. Så jag tänkte lite snabbt bara prata om deltagande processer överlag. Och just deltagande från medborgare och från intressenter, användare, de kan ha olika namn, för en hållbar stadsutveckling är ju någonting som har blivit allt viktigare på 2000-talet. Och det finns ett ökat intresse både från politiker men även från forskare kring det här, att mer och mer involvera människor i närområdet.
Och det har sin bakgrund i flera olika orsaker, men mycket på grund av, eller demokratiska orsaker brukar oftast lyftas fram, att färre röstar i valen, färre är med i partier, och då har det här glappet mellan politiken och medborgarna ökat, och så försöker man fylla det med olika typer av dialoger oftast. På den nivån. Deltagande går under lite olika namn. Dialog, inflytande, samråd, deltagande kan likställas. Man kan prata om medborgardeltagande, boendedeltagande, användardeltagande, intressentdeltagande. Det är ganska brett och kan vara väldigt, väldigt mycket. Och några kännetecken, eller några, vad som kan skilja dem åt, är att det kan vara olika på vems initiativ de här dialogerna eller det här deltagandet genomförs. Det kan vara offentliga aktörer som kommunen. Det kan vara privata aktörer som bostadsbolag som bjuder in sina boende. Eller så kan det vara sådana som oss, ett forskningsinstitut eller ett tjänsteföretag som bjuder in sina användare till att vara med. De som bjuds in kan bjudas in på grund av olika erfarenheter eller kompetenser. Du kan bjudas in i egenskap av att vara medborgare. Du kan bjudas in i egenskap av att vara boende i ett visst hus eller ett visst område. Du kan bjudas in som användare av en teknik eller användare av en tjänst. Eller någon annan typ av berörd intressent. Och samma person kan i praktiken vara alla typer av erfarenheter. Sen kan deltagarna ges olika grader av inflytande. Det kan vara allt från att få ska parkbänken vara röd eller grön till exempel, till att vara med att ta fram en ny lösning, en ny åtgärd. Antingen vid enstaka tillfällen eller under en längre period. Och det finns också en mångfald av olika metoder man kan använda för att involvera medborgare eller intressenter i det här. Och motiven för att öka deltagande, som jag sa, var många. Man argumenterar bland annat för att deltagandeprocesser ökar förståelsen och acceptansen för nya åtgärder eller lösningar. Att det kan öka kvaliteten i slutresultatet eftersom det mer speglar de faktiska behoven som finns. Man pratar också om att det kan öka engagemanget och kunskapen för hållbarhet hos boende och medborgare. Och i förlängningen så pratar man mycket om att det har en positiv inverkan på människors välbefinnande och kan bidra till en socialt hållbar utveckling. Boverket har bland annat i en rapport om social hållbarhet understrykt att deltagande kan bidra till minskad skadegörelse, nöjdare medborgare eller hyresgäster, en ökad integration, en ökad känsla av tillhörighet och ökad trygghet, för att nämna några. Men även fast deltagande generellt har väldigt många förespråkare, det är många som tycker att deltagande är positivt, så finns det också en hel del kritiker, ska sägas. Det pratas om att det snarare är skendemokrati, att man bjuder in medborgare eller boende för att i beslut som egentligen i princip redan är tagna. Det finns också en kritik att det framförallt handlar om informationsinsatser, att det inte är så mycket utbyte utan egentligen en envägskommunikation. Och också en diskussion kring representativitet, alltså att det är de som är mest högljudda som hörs och därför också får mest att säga till om. Så att det finns många fördelar men potentiellt också många utmaningar med deltagande. Så, Urban Living Labs, som ju är det som jag har jobbat med en del de senaste 3 åren. Det är en typ av deltagandeprocesser, ett koncept. Det ses som ett forum för samskapande och innovation som man använder för att utveckla och implementera olika typer av åtgärder, lösningar, tjänster, processer. Man kan applicera det på olika typer. Och i ett Urban Living Lab så använder man olika typer av deltagande metoder.
för att integrera en mångfald av aktörer. Det handlar både om invånare eller medborgare och boende, men även kommunen till exempel, företag, forskare i hela utvecklingsprocessen. Så deltagarna är med både i rollen som användare av exempelvis den åtgärden som ska göras, men också som medskapare för att utifrån sina olika behov vara med i den här processen. Och utvecklingen sker i ett levande laboratorium, varför den kallas Urban Living Lab, som är mitt i människors dagliga miljö. Begreppet Living Lab kommer från början från informations- och kommunikationstekniken och är någonting som används av den typen av företag för att utveckla sina produkter. Så det är där det har varit vanligast, men är nu någonting som mer och mer används i ett urbant perspektiv för deltagande med olika typer av människor. Ja. Och som jag nämnde så är ju deltagande processer också Urban Living Lab inte i sig någonting som behöver vara framgångsrikt, utan det krävs en del förutsättningar för att det ska lyckas. Bland annat en förståelse för kontexten, var det här levande laboratoriet är någonstans. Vilka är människorna, vilket är området, vad är förutsättningarna i detta område. Man pratar också om att det är viktigt att sätta upp gemensamma mål och förväntningar för den här processen. Både bland de som deltar och de som står bakom det. Återigen viktigt här med representativitet. Vilka är det som är med? Vilka är mest eller minst prioriterade? Tydlig kommunikation och kontinuerlig återkoppling är också någonting som lyfts fram som viktigt. Att det ska vara tydligt vem och hur som beslut tas i den här processen. Och att val av metoder ska ske efter vilka deltagarna är, men också vad målen är. Så att det kräver en del att man måste tänka till innan man sätter igång. Är det någon som har någon fundering på Living Labs-konceptet? Nej, bra. Då tänkte jag gå vidare och prata om tre stycken Urban Living Labs som vi har genomfört från IVL:s håll i Alby i Botkyrka. De här tre Urban Living Labsen har genomförts inom ramen för ett projekt som vi har haft som heter Suburban Lab. Det har pågått mellan 2013 och 2016, så att vi avslutade det förra veckan, var sista officiella dagen. Det är ett projekt som var finansierat av Vinnova inom ramen för ett europeiskt program som heter Urban Europe. Och som del i projektet så hade vi finska projektpartners som i sin tur genomförde tre Urban Living Labs i Peltosaari i Finland utanför Helsingfors, som är deras version av ett miljonprogramsområde. Helt enkelt. Så att ni får lite kontexten kring vad det är vi har jobbat någonstans, så tänkte jag berätta lite mer om Alby i Botkyrka kommun. Ett ganska färgglatt område. Det här är delar av bostadsbeståndet som faktiskt har renoverats, om än bara utvändigt. Och där man också har valt att bygga till små kuber på taket av vissa för att göra större lägenheter. Så att de lägenheterna med en sån kub ovanpå, det är en femrummare, eller femrummerkök. Just för att försöka göra lägenheterna lite större mot alla treor. Men Botkyrka kommun ligger i södra Stockholm, ligger mellan Stockholm och Södertälje. Och i hela kommunen så bor det 90 000 invånare, en stor kommun. Och ungefär 13 000 av dem bor i Alby. Och det är en växande befolkning, de växer med ungefär 2% per år.
Och i Alby så är 60% antingen födda utanför Sverige eller har båda sina föräldrar födda utanför Sverige. Och i kommunen i stort så pratas det omkring 100 språk. Så det är ganska unikt. Och Alby, precis som en del andra miljonprogramsområden, har också en del sociala utmaningar. Jämfört med resten av kommunen så är det högre arbetslöshet, lägre utbildningsnivåer och lägre inkomster. Och i stadsdelen så är det nästan uteslutande fler familjshus som sådana ni ser på bilden eller på bilderna. Som byggdes under de sista åren av miljonprogrammet, så i början 70-talet. Men det finns även ett område med småhus, som är radhus helt enkelt, som också byggdes i samband med det här. Och sen 70-talet så har det i området byggts bara 4 stycken hus till, som är 4 punkthus som är bostadsrättsföreningar. Och det är de enda bostadsrättsföreningarna i området, annars är allting hyresrätter. Och de här hyreslägenheterna eller hyresrätterna, de har traditionellt ägts av Botkyrka byggen, som är det kommunala bostadsbolaget. Men i 2013 så sålde de 1300 lägenheter på Albyberget, som är ett av områdena i Alby, till ett privat fastighetsbolag som heter Mitt Alby. Vi kommer prata lite mer om dem sen. Och det här gjordes för att finansiera renoveringen av deras resterande bostadsbestånd i Botkyrka. Jag vet inte om ni, det var ganska uppmärksammat i media 2013-2014 när den här försäljningen gick igenom. Det var även nationella politiker som gav sig in i den debatten just kring utförsäljningen av allmännyttan, och att den hade skett utan involvering av medborgarna egentligen. Att man mest gick ut och sa att det var på gång, och sen vill man inte ha in några. Vill man inte ha in några synpunkter. Man försökte med en få till stånd en folkomröstning genom att samla in namnunderskrifter i Alby. Men man lyckades inte få in tillräckligt många. Så. Urban Living Labs. Det här var det första Urban Living Labet som vi genomförde i Alby inom ramen för projektet Suburban Lab, som vi döpte till Formge din värld. Och syftet med det här Urban Living Labet var att genom urban odling förnya urbana offentliga miljöer i Alby tillsammans med barn och unga i området. Och det genomfördes mellan november 2013 och november 2014. De som deltog var barn och unga, men även ungdomsledare och andra intressenter. Olika typer av ungdomsorganisationer, men även representanter från kommunen var involverade i det här. Och vi som anordnade det här, eller stod bakom det, det var vi då, IVL, det var Botkyrka kommun och en socialentreprenör som heter Bodla, som är verksamma i Alby och Botkyrka. Och deras affärsidé, eller vad man säger, är just hur man genom odling kan förnya och förändra miljonprogramsområden och få unga framförallt att få en närmare relation till mat och natur. Och målet med Urban Living Labet, det var att ge de här deltagande barnen och ungdomarna möjligheter att utveckla sina kunskaper och färdigheter om hållbar utveckling, om miljö och om odling. Men även var vår förhoppning att ge dem kunskaper om hur man kunde engagera sig i sitt lokala samhälles utveckling. Men också att förnya den urbana miljön och göra den mer attraktiv och miljömässigt hållbar. Så det var det som var vår utgångspunkt i det här, eller våra syftet med det här Urban Living Labet. Ja, och det var som sagt, vi höll på ungefär ett år, och det började med att vi involverade olika organisationer och kommunen som jobbar med ungdomar
i planeringen av hur vi skulle genomföra den här urbanodlingen för att lära oss av det som de har upplevt och deras erfarenheter och få deras inspel. Och några av de lärdomarna som vi fick av dem var att vårt mål var att involvera ungdomar mellan 12 och 18. Men ganska tidigt så blev det tydligt att ungdomar från 15 till 18, de är väldigt upptagna med annat och är inte så himla intresserade av att... ja, de är svåra att engagera helt enkelt. Det blev också tydligt... Målet var bland annat att skapa en grupp med ungdomar som kunde vara med under en längre period och att de själva skulle välja ut olika platser runt om i Alby som de tyckte behövde förnyas, upprustas och förbättras och få designa det, plantera och sköta det. Men det visade sig vara betydligt svårare än vad vi trodde. Urban odling var en väldigt ny aktivitet i området. Det finns, som i alla andra områden, väldigt mycket sport, fotboll etc. En hel del musik, en hel del dans. Men just odling var någonting, en helt ny aktivitet. Vi ägnade oss väldigt mycket åt missionerande av urban odlingens fantastiskhet. Men det slutade med att vi fick tips om att om ungdomarna nu har svårt att komma till oss så ska vi komma till ungdomarna. Så att projektet utspelade sig på Alby fritidsgård. Där vi varje tisdag anordnade workshops med urban odling tema för ungdomarna. Det blev totalt 14 stycken workshops där vi gjorde allt från att... sätta frön och omplantera om. Vi satt också upp en fönsterodling, en sån hydroponisk odling som inte har någon jord utan det är droppande vatten och vattennäring, växtnäring som gör att det växer. Vi planterade på deras, vi gjorde en plan för att utveckla innergården som ni ser där på ena bilden i bakgrunden. För att se hur den kunde bli mer attraktiv med hjälp av odling och planterade på den. Och allting avslutades med en pumpaskärningsaktivitet kring Halloween. Totalt så var det kanske 70 barn och unga som var med på ett eller annat sätt. Ett visst överlapp ska sägas. Det var ungefär mellan 1-20 ungdomar och barn som var med varje workshop. Var det. Så att fokus blev istället för att vara ute i Alby i området så blev fokus att förbättra och förnya fritidsgården. Ja, vad kunde vi då se att det här ledde till? Vi kunde se ett ganska tydligt ökat intresse och kunskap bland de barn och unga men även ungdomsledare för urban odling. Just ungdomsledarna var en målgrupp som vi inte hade riktat in oss mot alls. Men det blev ganska snabbt tydligt att de var någon form av brygga eller hade en nyckelroll som förebilder för att engagera de unga. Så att de blev en väldigt viktig aktör att få med. Det blev en ökad attraktivitet på ungdomsgården. Ungdomarna tyckte själva att det hade blivit finare och bättre både på innergården och med den här odlingsväggen. Något som vi kunde se var svårt däremot var den här kopplingen med hållbarhet och miljö och engagemang i lokalsamhällets utveckling. Det var ingenting som kom på köpet på något sätt utan krävdes. Det krävs mer arbete och mer diskussion. Men ett konkret resultat av det här var ett fortsättningsprojekt som Bodla gör med pengar från Allmänna arvsfonden. Där de har fortsatt den här tanken kring urban odling och just kopplat kring lokalt deltagande och ledarskap. Så att de har fortsatt det här och kopplat ihop odlingen med just kurser om ledarskap och diskussioner om hur man kan vara med i sitt lokalsamhälle och utveckla det. Som än så länge går väldigt bra. Det är väldigt stort deltagande från unga. Och vi ser också att det finns en hel del potential på lång sikt, både miljömässigt och socialt, ifall man urban odlar mer i de här områdena. Vårt Urban Living Lab nummer 2
som ju är mer kopplat till energi, tänker jag, mer sånt som ni håller på med säkerligen. Det handlade om att förnya utomhusbelysningen på en gångsträcka på Albyberget med hjälp av LED-teknik och projiceringen av bilder för att göra det här området tryggare, attraktivare och energieffektivare. Det var en gångsträcka på kanske 150 meter. Jag tror att det handlade om 20 lyktstolpar. Så en bit ändå. Och den LED-tekniken som vi använde oss av var omfältsljus. Jag vet inte hur bekant ni är med belysningsfältet, men omfältsljus innebär att man sänker ljusstyrkan på armaturerna till 50% samtidigt som ljuset fördelas till ett större område med hjälp av spotlights eller spottar. Och på så sätt så blir ett större område belyst samtidigt som att kontrasten mellan det mörka och det ljusa blir inte lika starkt, vilket bidrar till att platsen känns som betydligt mer upplyst även fast ljusintensiteten har sänkts. Och vi genomförde det här mellan september 2014 och mars 2015. Och de som deltog var boende både på Albyberget och i Alby överlag. Lokala skolungdomar och andra intressenter. Återigen olika ungdoms- och kulturorganisationer som var aktiva i området. Och det var vi, IVL, Botkyrka kommun, tillsammans med Mitt Alby, som då var det här nya privata bostadsbolaget som precis hade tagit över de här 1300 lägenheterna som en del av sitt bostadsbestånd. Vi hade också med oss Konstfack och deras belysningsexperter i det här projektet. Jag ska säga också att målet var, som ni ser där uppe, att skapa en ökad känsla av trygghet i området, att skapa en mer energieffektiv och attraktiv gatubelysning, men också att öppna upp för ett större engagemang och delaktighet bland Albybergets boende framförallt, för att möjliggöra för framtida dialogprocesser. Så. Fokus på det här var dels omfällsljuset men också projiceringen av bilder. Och i planeringen av projektet så bjöd vi in det nyligen startade borådet på Albyberget till projektet för att komma med input på hur vi skulle lägga upp den här implementeringen av nya belysningen och framförallt projiceringen av bilder. Och vi bjöd även in olika intressenter som fritidsgårdar och ungdomsorganisationer med flera. Så tanken här var då helt enkelt att bjuda in boende i Alby och på Albyberget till en bildtävling där de fick skicka in sina bilder på temat Vårt Alby till oss för som skulle kunna projiceras då dels på stenväggar längs gångvägen men även på stenplattor som lades i gräset. Vi fick in ungefär 20 bilder. Några från boende på Albyberget och ganska många från lokala skolan och deras skolungdomar efter att vi hade ett möte eller inledde ett litet samarbete med deras bildlärare. Av dem så tog vi ut 6 stycken finalister av bilderna. Det är de ni ser på den bortre bilden. Som sen gick till omröstning via webben och via QR-koder. Sådana här små skrubbelurer man har med mobiltelefonen. Och fick 100 stycken som var med och röstade via webben på det här. Vi fick också en hel del uppmärksamhet i media, lokal media, för det här projektet. Och till sist så i omröstningen blev det 2 stycken vinnare. Nej till rasism som ni ser där och en annan bild som jag kan peka. Ja, det blir väldigt smått.
men en bild på 4 barn av olika ursprung. Så det var ett ganska tydligt multikulturellt tema, eller inte, ja, nej till rasismtema och allas lika värdetema på de bilderna som vann. Av skolans bilder så valde vi också ut 2 till av en jury som skulle som projicerades. Resten av belysningen, som var armaturerna och spottarna, de testbelystes tillsammans med borådet, så de var involverade i projektet på det sättet. Och slutresultatet blev då de här 4 projicerade bilderna, en ny belysning med omfällsljus som kickstartades igång med en invigning där bilderna lystes upp för första gången och där vi bjöd på tilltugg. Hade ungefär 30 personer som kom och tittade. Så, vad var resultatet? Ja, men vi gjorde en enkätundersökning både före och efter den nya belysningen. Och där kunde vi visa att det blev en ökad känsla av trygghet längs gångvägen. Och särskilt bland kvinnor. Och här är, den är lite suddig. Men här är före och eftermätningen. Och här ser man ganska tydligt. Det där är antalet kvinnor som kände sig trygga att använda gångvägen när det var mörkt ute före den nya belysningen. Och det är ganska... Det är 25%, vilket är jättefå, som kände sig trygga att gå där när det var mörkt ute. Efter den nya belysningen, eller i vår eftermätning, så gick det upp till 42%, tror jag det. Så det är ändå en betydande ökning just bland kvinnor, vilket ju är väldigt viktigt ur ett socialt hållbarhetsperspektiv, att alla kan känna sig trygga att använda gångvägen. Men det som det här visar också är att trygghet är ju mycket, mycket mer än bara belysning. Det handlar ju också om tidigare erfarenheter till exempel, och mycket annat. Den här gångvägen ligger ju separerad från både trafik och från husen. Så att det är väldigt ödsligt när det är mörkt och sent till exempel. Och det är ju svårt att få bukt på med bara ny belysning. Vår enkät visade också att det fanns tendenser som pekade på att boende i högre utsträckning tyckte att det kunde påverka utemiljön i sitt område och vill påverka mer framöver efter projektet. Man ska dock ta de här resultaten lite med en klackspark. Det var väldigt många som kände att de inte ens kunde svara på den frågan. Det är en ganska abstrakt fråga att svara på. Man känner att man kan påverka förändringar i sin utemiljö. Det blev också en ökad attraktivitet. Det gick från kommentarer som inte tillräckligt med ljus, trasiga lampor ofta, till bättre och ljusare, fint med bilder, roligt med bilder etc. Det blev också en ökad energieffektivisering från 4960 kWh per år till 2800 kWh per år. Så nästan en halvering. Den. Ja, våra tredje Urban Living Lab, temporär användning av Albyskolans tomt. Det här projektet skilde sig lite från de andra, eller det här Urban Living Labet, för det handlade inte om att implementera en faktisk åtgärd, utan att ta fram ett förslag på möjliga tillfälliga användningsområden för före detta Albyskolans tomt. Den här tomten är en stor grusplan där en skola stod som demolerades 2008. Så sedan 2008 så har den här platsen varit tom. Ganska börjar bli överbevuxen med gräs, men en grusplan, gräsplan och lite träd och buskar. En ganska tråkig plats. Och kommunen har planer på att permanent bebygga det här området. Men eftersom området ligger, eller den här tomten ligger i anslutning till Albyvägen,
som ska sänkas när den har, när livstiden är slut på den, så kan man inte bebygga den än. Och då skulle det tas fram förslag för tillfälliga användningsområden, alltså hur man skulle kunna använda det här området de kommande 10-15 åren. Och det här genomfördes mellan juni 2014 och juli 2015. Och de som var med var boende, organisationer i Alby, men även företag och kommunrepresentanter. Och det var vi IVL och Botkyrka kommun genom Albys områdesgrupp som genomförde det här. Och Albys områdesgrupp är någonting som kommunen använder sig av i sitt arbete sedan några år tillbaka. Där varje stadsdel har sin egen områdesgrupp som ska vara tväradministrativ, så att säga. Den ska gå över förvaltningarna och samla förvaltningarna. Så att i Albys områdesgrupp sitter representanter från alla kommunförvaltningar, men även polisen, de lokala företagen i centrum och bostadsbolagen som ska då samordna och synkronisera alla olika insatser som görs i området. Ja. Så att inom ramen för det här projektet så i planeringen så var det framförallt vi IVL och områdesgruppen som gjorde planeringen. Där hade vi svårt att involvera boende eller alla andra deltagare från början, vilket ju inte är i linje med Urban Living Lab-konceptet. Prata lite mer om det sen. Men under genomförandet så gjorde vi ungefär 250 intervjuer med boende. Vi ställde oss på Alby torg och pratade med folk som gick förbi. Och genomförde även 5 workshops med särskilt inbjudna berörda aktörer som vi hade identifierat på förhand. Det blev allt som allt 45 deltagare. Och det var kommunala tjänstemän, föreningar och bostadsbolag, Alby föreningsråd som är ett råd som samlar alla kultur och kulturföreningar, tror jag det är framförallt. Konja Spor som är en väldigt tongivande idrottsförening i Alby för unga. Alby föräldraförening som samlar föräldrar med barn i grundskola och förskola. Och även ett gäng med unga tjejer. Vi bjöd även in de boende längs tomten, så de boende som bodde i de här husen, till en workshop. Men hade svårt att få ihop tillräckligt mycket med folk, så att den uteblev. Och resultatet ser ni på de här två bilderna. Det som efterfrågades mest var tillfälliga bostäder, särskilt för unga, alltså små bostäder för unga som kunde vara ungas första boende för att kunna flytta hemifrån. Men även tillfälliga lokaler. Man pratade mycket om att få testa sina företagsidéer eller affärsidéer och kanske hyra en liten lokal i ett halvår för att testa det. Att det kunde möjliggöras genom tillfälliga lokaler. Men även park och lekpark. En park med olika funktioner. Så bilden i det hörnet är då skissen som vi skissade upp baserat på de här förslagen vi hade fått. Som just då var tillfälliga lokaler, tillfälliga bostäder och en parkmiljö runt omkring. Så. Det kom också mycket andra förslag eller mycket andra synpunkter från de boende och de olika organisationerna som handlade exempelvis om att det var viktigt att området upplevdes som tryggt så att många kunde känna sig trygga att gå omkring där. Det ser man inte här, men Alby centrum ligger där och där ligger tunnelbanestationen och sen är det ganska mycket bostäder här borta. Så det är ett område som många passerar på väg till och från tunnelbanan. Det var också viktigt att området inte fick konkurrera med centrum till exempel eller med folkhälsoparken som också ligger på den här sidan. Vi hade också en hemsida där vi försökte få ihop en
att fortsätta diskussionerna på webben för de boende, men även efter workshops och så vidare. Ja, vad lärde vi oss av det här, eller vad var resultatet av det här? Ja, men ett resultat var ju att vi fick fram ett förslag som var i linje med boende och andra intressenters behov och önskemål på det här. Vi utvecklade också Alby områdesgrupps förmåga att genomföra ett planeringsprojekt tillsammans med boende på vad kommunen upplevde som ett mer tids- och kostnadseffektivt sätt, eftersom det är så över förvaltnings... Ett arbete som är tänkt att ske över förvaltningar eller mellan förvaltningar. Det blev också tydligt att det var svårt att engagera medborgare via diskussioner på internet. Det här med att använda olika typer av e-diskussioner eller eldeltagande som det brukar kallas kräver en hel del extra arbete för att få igång, vilket var en viktig lärdom. För mig som statsvetare är det också lite intressant det här med. Vi tog fram det här förslaget som var klart i september, ja, juli-augusti förra året, som sen lämnades över till politikerna. Det var politikerna som hade begärt den här utredningen eller den här dialogen för att få fram förslag på vad man kunde använda tomten till. Men sen när de fick förslaget så visade det sig att på det här året som det hade tagit medan vi höll på med det här, så hade prioriteringarna i kommunen förändrats. Man hade andra diskussioner nu. Så att fortfarande så har det inte tagits något beslut än på om man kommer genomföra det här på tomten eller inte. Man pratar nu istället om att man kanske ska bygga permanenta bostäder istället på delar av tomten. Men det är fortfarande under diskussion på kommunen. Och det är lite intressant för att det försvårar ju på något sätt bland de som var med och deltog i det här och gav sina synpunkter, så tycker ju de att deras förtroende minskar när ingenting sen händer. Och det är ju en av riskerna med det här. Ja, några sista tankar eller några sista ord. Inom Urban Living Labs i Alby så blev det tydligt att det stora fokuset inom hållbarhetsbegreppet låg på det sociala. Det handlade om ökad känsla av trygghet, utveckla ungas färdigheter och intressen, nya arbetssätt inom kommunen och så vidare. Och det här är också i linje med, om man tittar på andra liknande miljonprogramsområden, vad de ser som det viktiga ur ett hållbarhetsperspektiv, så ligger fokus ofta på sociala utmaningar eller dimensioner. Och deltagandet kan, tycker vi, som går att se, ge ett mervärde, särskilt för den sociala hållbarheten, men är inte helt utan utmaningar. Det krävs att man tänker till och att man är medveten om begränsningarna. Men framförallt att ska man involvera människor så måste man också vilja ha deras synpunkter och göra någonting med det. Det ska sägas också att Urban Living Labs ju är ett sätt bland många andra att ta sig an deltagande eller att bjuda in och involvera boende och andra typer av intressenter i förnyelsen av miljonprogramsområdet. Tanken är att Urban Living Labs ska gå ett steg längre, att man ska involvera flera och i en större del av processen. Det är en extra utmaning skulle jag säga, särskilt exempelvis för en kommun, men säkert också för bostadsbolag när man redan har beslutsstrukturer som man måste ta hänsyn till, som man såg i det sista exemplet som vi hade. Vi upplevde också att det var svårt ibland att involvera särskilt boende väldigt tidigt i processen innan man hade riktigt ramarna. Och det är någonting som man måste jobba vidare på. Ja, det var det som jag hade på min presentation. Och vill ni veta mer så
projektet en hemsida som heter suburbanlab.eu, och där kan man läsa mer om projektet, men framförallt så kan man ladda ner våra publikationer. Vi har bland annat tagit fram en checklista, bra att tänka på om man vill göra någonting sånt här. Och även erfarenheter och så vidare som kan vara av nytta. Man får också gärna höra av sig till mig eller mejla mig om man är intresserad.